Morgon! Idag är det pimpeltävling. Enna, är du som är Hebbe? Hebbe lille? Ja, då är det pimpeltävling. Digelämmen, lilldigelämmen. Ska bli spännande att se. Det blir folk så inåt. 10 minus strålande sol. Spännande. Hörs hej. Ja, nu är det snart dags. Det är ungefär en halvtimme kvar till start. Det är bara att fylla oss på. Det är bra med folk här på kärn. Det är väl en 400-500 personer kanske. Såg han först på. Klar, eller? Det kändes det. Jävlar. Ingen liten det där eller? Han är nog inte superliten om han inte vill komma upp. Ja, där är fin. Jäklar. Yes. Grattis.